Hej och välkomna hem till mig. Mitt namn är Viktor Ljungman och jag jobbar som Dyson-expert här i Norge. Och idag hade jag tänkt att gå igenom lite forskällen på våres V10 kontra V11 som är där ute idag. Jag skulle vilja starta med att säga, V10 är ju våres första riktiga, vad ska man säga, breakthrough. Det var här vi klarte att konkurrera ut den gammeldags støvsugeren, der vi brukte ledning. Så først er kordfristøvsugeren, der vi faktisk sa, nu er vi lika kraftige, men vi er mer brukervennlige enn de gamle traditionella støvsugerne. Så med denne V10 så har vi 151 airwatts, hvilket tilsier en fullendad og kraftig støvsugere. Den har i tillegg tre olika nivåer, som man kan välja på här, och då är det ju egentligen ekomod, alltså för att ha längst möjlig batteritid så kör man på den, och om du inte tränger att gå på något täpper eller någonting, så anbefaller jag alltid köra på den lavaste, för 151 airwatts är kraftig nog till att ta upp det allra mesta i hjemmena. Så har du i tillägg en medium och boosten. Boosten på den anbefaller jag visst du har en täppe som du verkligen vill gå mer djupgående i, så kör på boosten, men för att bevara på batteritiden, bruk den kun när du är på täppe och när vi egentligen tränger den. Fördelen då, hvis man går över på V11. V11 är vår mest teknologiska stövsugare vi har där ute, i tillägg den kraftigaste. V11 har 220 airwatts, och i tillägg, när vi säger alltså mest teknologiska, så menar jag också det att vi har en LCD-skärm här som visar de forskjellige nivåerna som vi kan bruke den på. Så her har vi bland annat Eco-mode. Då har du jämn och fint tryck hela vägen. 60 minuters batteritid. Kör vi på medium så vill det se vardaglig rengöring. Men fördelen med den här, hvis du kör på autofunktionen och brukar det munstycke som kommer med, så gjenkjenner den underflatorna, det vil si, går du på et parkettgolv över på teppa, så gjenkjenner den det, och du kommer höra på motorn att maskinen jobbar mycket kraftigare för att just gå djupt ner i tepperna. I tillägg så har vi nu kommit med utskiftbara batterier för de som har större hus eller tränger mer än 60 minuters batteritid, så är det väldigt enkelt att byta batterier på den här under tiden du håller på och vaskar eller ryddar där hemma. Ett knapptryck, tar vi ett batteri, sätter på det nya som sannolikt ligger då för lading och är fulladdat och klart. Så V11 skulle jag väl säga är till alla typer hushåll, men för det som har lite större enebolir, lägenheter, är den här helt tipptopp. Så hoppas detta hjälpte dig lite med valget av stövsugarna där ute när vi kommer till V10 och V11. Så får jag tacka för mig. Ha det bra.